10. 4, 3, 2, 1. Kör. Start vänster 4, 40. Vänster 5 minus över lite krön 50. Vänster 4 öppnar vid krön 20. Pass upp vänster 2 plus över krön lucka. Kommer här. 50. Vänster 4 minus öppnar vid krön i höger 3 minus 50. Och vänster 2 plus halvlång. Vänster 2 plus halvlång. Till höger 3 minus över krön 40. Och vänster 2 plus 50. Höger 2 minus öppnar över krön. Höger 2 minus 30. Höger 3 plus 30. Vänster 2. Vänster 2 till varning. Höger 2 minus sten i spår. Sten innan. Till vänster 3 minus över krön. 40 vänster 2 plus. Sten innan. 50. Sten innan. 50 höger 3 minus över krön. 30 vänster 5 plus över lyft. 50 och höger 3. Höger 3 30 vänster 4 över krön 40 höger 4 minus 80. Höger 4 minus 40 och vänster 3 minus över krön till höger 2 plus. Till höger 2 plus 100. Pass upp sen. Vänster 2 plus över krön till höger 2 minus. Till höger 2 minus. Till vänster 2 öppna över krön 30. Höger 3 halvlång. Öppna över krön 100. Höger 4 minus till vänster 3 över krön 40. Vänster 3 över krön 40. Krön 40. Lyft 100. Och vänster 2 plus över krön. Vänster 2 plus över krön 180. Höger 3 minus till höger 2 plus. Öppna över krön 40. Vänster 3 minus 30. Vänster 3 minus halvlång. Till krön i höger 4 minus. Öppna till krön i vänster 4 minus 40. Pass upp osynlig höger 2 i vägskäl. Osynlig höger 2 kommer här. Till vänster 4 över krön 30 och vänster 2. Till höger 3 minus lång. Till vänster 2 plus öppna över krön. Vänster 2 plus öppna över krön. 50 krön i höger 2 plus. Krön i höger 2 plus. Till vänster 2 minus. 40 höger 2 plus halvlång. Höger 2 plus halvlång förbi vägskäl 50. Höger 5, höger 4, 50, vänster 4, nyper 2 och öppna. 40 och höger 4 minus. 50, vänster 5 över långt krön 80. Vänster 3, 60, vänster 3, 60. Pass upp långkrön i höger 2, lucka. Lite is här på denna. Höger 2, lucka. Till vänster 3 minus. Till höger 2 plus över krön. 50 och höger 2, 4 minus över lite krön. 50, krön i osynlig höger 2, håll in. Krön i osynlig höger 2. Till vänster 2 plus. Till krön i höger 2 plus. Krön i höger 2 plus. 60. Vänster 2 plus. 40. Vänster 3, vänster 2. 40, vänster 3 över krön. Mål 30 och höger 2 plus. Öppna över krön. Skämt är det ju. Roligt som fan är det. Men det varvar nog rätt hårt. Det går nog att bara slå en växel till egentligen. Ja, nu är det fränt. Det varvar.